bollvinst här då. Kanske en snabbare omställning när Finnman går för det själv. Det ser ju den situationen när Johansson och company kanske kan komma till någonting här då. Det är lugnt för Koss i BP-målet. Vaktas där av ny inbytte folk om. Norlin tar sig förbi. Hon sitter så nära Sjösten och man håller på att krångla till det trots allt från hemmagänget där. Fin boll där till Helle. Hinner hon upp den där? Ja, det gör hon faktiskt. Helle avslutar själv. Lyckas hon hitta den där? Ja, det blir till Sjösten. Lind växer ut där med en viktig räddning. Parken sån här vid mitten av planen. Nickas ju väldigt farligt. Kommer ett ämnat försök in i straffområdet. Norlin lägger in den där så nära i mål. Tilltrasslad situation. Den nickas in i mål. Är man påkopplad i straffområdet. Det är Boriero med ledningsmålet för BP i den 65:e matchminuten. En fri... spelare med närvaro på rätt ställe. När den här möjligheten kommer, vi har en kvittering. Ja, där kommer den till slut. Han har inte haft mycket under den andra halvleken. Men... eller om man går för alla tre. Det får vi helt enkelt se. Först och främst ska vi se på Lobanova som får in den där i straffområdet. Kommer ett försök där in i mål och vi har 2-1 för BP. Ajers var på tal direkt. Ja, det dröjde inte länge innan gästerna då kan återta ledningen i den här historien. Och